Let the adventure begin. Schüsseler Tor i en yrande dans. Ja, vem har sagt att det styr? Ja, om det är sådär mycket päls, ja, då krävs ju att man tar hand om den också. Och då är det ju smidig med en böjlig ryggrad. Kolla! Ja, det är ju finemang jag har också när man ska kunna fånga fisk och vara smidig. Ja. Ja, och till skillnad mot Gråk Klubbsäl som vi såg här tidigare i början. Kan meddela sig med varandra och skaffa viktig information. Att hjälpa folk är en nödvändighet för överlevnad. Safari. Kom. För idag främst på Afrikas savanner. Men för ett par tusen år sedan sträckte sig lejonens jaktmarker hela vägen från Afrikas västkust och ända bort till Indien. Mamma, bara 6, 7, 8. Det är bara 3 stycken. Jag är 5. Mm. Om du kollar lite hit då. Brynbjörnens ungar föds i idet ungefär vid nyår. Då väger de bara omkring 400 gram. Dessutom är de helt blinda och har ännu ingen. Ja,
Tänk när jag blir stampad i ryggen. Och sådär. Kolla, var du framme och bara? Han var lite mindre. Ja, han touchar ju bara. Kolla bäcken. Han vill leka. Jaha, han kan se på honom. Mamman är det där. Är det mamman? Och det är pappan. Ja, det kanske det är. Jaha, den är ju. Nej, nej. Den hänger inte något väl. Jag måste ju vara känd. Hey, get it.